så ställde vi oss här borta och tittade ut över. Och så säger jag, men vad fan, säger jag, det är ju fjällgäss. Det har vi här varje år, sa hon. Huvudnumret har alltid varit fjällgässen. I år har vi fått räkna till 38 stycken och vi har inte haft så många tidigare. Det kanske finns ett hundratal i vårt land, så att det är en ansenlig procent av det svenska beståndet som just nu finns här bakom oss. En del brukar fråga mig vad det är för speciellt med att bara titta på fåglar. Någon kan fråga, ja, du har med dig kamera och dokumentera och ta foton. Nej, jag njuter av dem. Det är ungefär som en konstnärlig upplevelse. Jag njuter av färg, form, rörelse och musik. Där har vi själva kvintessensen av vad det här handlar om. Jag kunde aldrig drömma om att det skulle vara så här häftigt och se så mycket fågel. Ja, man hade ju läst att ja, men vi kommer säkert att komma upp i en 70 olika arter. Jag bara, nej, det tror jag inte på. Det kan inte finnas det i Ammarnäs liksom, mitten av maj. Fåglar är ju väldigt fascinerande. Jag har ju alltid tyckt om fåglar, men jag har inte organiserat mitt fågeltittande förrän på senare år. Så det är en ny företeelse för mig. Den här miljön är ju fantastisk. Man känner sig ödmjuk. Det är så artrikt här. Här finns inom en begränsad yta väldigt många olika miljöer, olika biotoper som gör att man på en 3-4 dygn lätt får ihop ett 80-tal arter av vitt skilda typer. Här hittar man egentligen det mesta man överhuvudtaget kan se i fjällvärlden. Så det är ett koncentrat och det är samlat och det går bra att ta sig dit och bra att ta hit grupper även av äldre människor som kanske inte har så lätt att ta sig fram i fjällen alla gånger, men de kan komma hit och njuta av fjällfåglar utan att vara med om stora och svåra strapatser. Första kvällen så talar jag om att nu är vi här 16 stycken, vi ska äta middag här 3 dagar i rad. Nu vill jag att ni blandar er, va? Annars är ju svenskarna sätter sig på samma plats som man satt sig första gången. Va? Att de roterar så att man delar med sig av sina... Det finns ju så mycket olika människor här. Va? Så det är ju en viktig social bit tycker jag i hela det här projektet här. Och sen är det ju naturligtvis att på en lagom nivå försöka ge dem mera kunskaper. Va? Och det tycker jag är Kristi fantastiskt på. Han har ju sånt. Han kan ju säga om någon kommer säga att ja, men du, visst är det en kråka där, säger han. Ja, det skulle kunna vara, men nu är det ju en skata. Men det är inte alls fel. Alltså, han har den, inte den här, en annan dag skulle de säga att med varje helvete. Minns jag rätt såg vi fjällgås också igår. Kungsörn såg vi igår och trana, gulel hade vi igår, va? Rödbena hade vi igår. Nej. Åtminstone 2. Och husvala hade vi. Vi fortsätter ängspiplärka, stare, storskrake hade vi det igår. Jag tror inte det, va? Nej, det är ovart. Det blev en lämmel. Det blev en lämmel istället, ja. Det var alltså 7, 2 plus 5. Så vill vi höra hur den låter. Blåhake då. Och grönfinke. Kröbergfinke. Det är för den kallas gäddfräs i Västerbotten. Hjärtsmyg. Jag fascineras ju av att fåglarna finns i alla de färger och i alla de former och låter på olika vis och ja, men hur de bor och hur äggen ser ut. Det finns ju allt möjligt man kan tänka sig. I
Ja, grejen är väl att det finns ingen ände på det. Oändligt på något sätt, kunskapen om det här. Så att det är väl lite grann det. Och sen är det ju ett sätt att komma ut i naturen. I år är vi uppe i 75. Så det är ändå, alltså jag tänkte så här, hur kan man ens komma upp i så mycket fågel? Så många olika. Hitta det stora och det lilla. Och det finns, ja, men man behöver inget mer än att bara titta på allt det vackra. Så att jag gillar Ammarnäs. Just de estetiska upplevelserna, jag får aldrig nog av dem. Det är kanske som många folk går på konstutställningar hela livet. För mig så är naturen det som ger mig den estetiska upplevelsen.